och välkomna till lunchklubben den 21 april. Tack för liven, Öystein. Det var jättetrevligt att ha med några nya ansikten där. Hoppas många kikar på den i Ja, efterhand. tack själv, tack själv. Ja, jag Jättebra. tycker det Den var blev jättebra. ganska bra. Ja. Okej, vi hade fantastiskt mycket fina kommentarer och alltihopa, så det var jättetrevligt på alla sätt och vis. Vi går till lunchklubbens ämne för dagen och då har vi valt att titta på Lantbrukarnas Riksförbund. De säger så här, jag plockar upp den bilden på en gång. Så, där har vi den. Konspirationsteoretiker tar över bondeupproret. Och det kommer alltså från lantbrukarnas egen fackförening kan man väl säga, eller förbund. Är de helt plötsligt nu emot krav ifrån våra lantbrukare om rättvisare villkor? Eller ska inte de jobba för våra lantbrukare? Eller vad säger du, Öystein? Ja, men det är så här det fungerar. Det är precis på samma sätt som i fackföreningar, va? De tigger om att du ska vara med här i den här fackföreningen därför att bla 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 bla. Sen när du väl kommer med, avviker din uppfattning då från vad ledningen i partiet anser, som i sin tur styrs av en helt annan agenda än medlemmarna, som de försöker göra sken av. Det är samma sak här. Det här är en intresseorganisation som jag ser det som, LRF, Lantbrukarnas Riksförbund. Och de borde vara lierade med exempelvis Bondepartiet som det hette en gång i tiden, som numera är Centern. Hur mycket bönder är det i Centern idag? Vad är deras kärnfrågor? Ja, det handlar ju knappast om böndernas väl och ve. Så att det här är rätt typiskt, va? Att de vill ansluta sig till den, där de vet att om jag sitter som ledamot här, ska jag göra en karriär och tjäna pengar och tillåta mig att bli mutad, så måste jag ansluta mig till en agenda som, även om det skiljer sig, alltså att den strider mot medlemmarnas uppfattning, va? Så gör man ju det då. Och det är det här toppstyret, det är det här att älska och att bestämma över andra, även om medlemmarna betalar deras, så att säga, arvoden genom medlemsavgifterna. Jag tycker det är hemskt, men det är ett lysande exempel på hur det ser ut, inte bara LRF, utan de flesta, ska jag säga då, ideella organisationer, föreningar i Sverige, va? Det är toppstyre rakt upp och ner. Man kallar det för demokrati. Vill du påverka, ska du gå med i den här föreningen och jobba på det underifrån, för de vet att det funkar inte. De som sitter i toppen vet att det funkar inte. Det är en chimär. Och det gäller politiska partierna också, den så kallade representativa demokratin. Det är bluff och båg och ingenting annat. Det är bara att titta tillbaka i backspegeln då, senaste månaderna, vad gäller både det ena och det andra. Jo, men Så vi är har det. ju exempel på intresseorganisationer som ska så att säga värna om sina medlemmar. Det är deras uppgift. Det är därför de tar in medlemsavgifter som utesluter folk för att de har en avvikande politisk uppfattning. Till exempel Transport uteslöt en medlem för att han var öppet sverigedemokrat. Så det är ju oerhörda grejer. Och så här säger man då från Lantbrukarnas Riksförbund att de europeiska bondeprotesterna har ju varit framgångsrika. De har fått igenom en del av sina grejer genom sina ganska stora protester. Och det har börjat leta sig till Sverige. Och att konspirationsteoretiker och högerextremister tar stor plats. Ja, men Ja, sluta nu. men de har ju inte, i den här artikeln i alla fall, jag vet inte, jag har inte fördjupat mig tillräckligt mycket, jag har inte hunnit det i den Nej. här frågan, men liksom att de har inte sagt att det är rätt eller fel, utan man Nej. konstaterar att de har fått viss framgång i Europa, så här, istället för att säga heja på dina medlemmar, eller era medlemmar, eller säga att vi vill inte ha er som medlemmar. Och då blir de en icke-organisation plötsligt. Och min uppmaning är till Sveriges då, lantbrukare då, som eventuellt är medlemmar i Lantbrukarnas Riksförbund. Gå ur dem. Vad Ja. fan? Alltså, Ja, det är som att det gå är ur det. riksdagen, va? Det Ja. är liksom att de bedrar er. Ser ni inte det? Och de Ja. är inte ensamma, utan det här måste bli nationellt uppror, och det är flera sådana här föreningar, ideella organisationer, de ska kalla dem för,
som begår övergrepp, jag kallar för övergrepp, mot sina egna medlemmar, som i sin tur, som ändå finansierar deras verksamhet genom medlemsavgifter. Det är ett sånt dubbelbedrägeri, så det finns inte på kartan, va? De sätter sig över alla andra, från Åben-attityd, va? Ja, det är rätt att demonstrera och protestera, vi håller med om det, va? Och kanske inte håller med om alla detaljer i hela och bla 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 bla. Ja. Så här går det till, va? Och de som är torskar, det är de som har betalt medlemsavgiften och tror att det här är en demokratisk organisation. Det är det inte. Lantbrukarnas riksförbund, det är ungefär som gamla Centern, Bondepartiet. Va? Vilket jävla bondeparti. Snacka skit. Alltså, de är ju bara intresserade av att få in 20 miljoner till invandrare i landet. Va? Så, i alla fall under Annie Lööf. Nej. Det här, så här ser det ut. Det här är ett bra exempel. Tack LRF för att ni blottar systemet. För det är det de gör. Ja, det gör de faktiskt. Ordföranden i LRF, Alle Borgström. Jag citerar honom här. Hur han resonerar, alltså, nu får ju lyssnarna tycka vad de vill. Men alltså, nu är det citat. Det blev snabbt en diskussion om allmän EU-kritik. Att Sverige skulle lämna EU. Det blev vaccinmotstånd. Det är också folk som tror att det finns en agenda från World Economic Forum. Palle Bergström, ordförande för Lantbrukarnas Riksförbund. Slutcitat. Men, alltså, lyssna på vad han säger. Alltså, alla vet ju att det finns en agenda från World Economic Forum att utrota lantbruket och strypa livsmedelsproduktionen i världen, för målet är en befolkningsreduktion. Och det här tycker han är förfärligt. Han ska alltså representera våra lantbrukare. Han säger raka motsatsen till vad jag, om jag hade varit lantbrukare, hade velat höra från min intresseorganisation LRF. Och förmodligen, jag skulle inte förvåna mig, jag ska undersöka det faktiskt, om Palle Borgström till och med kanske har varit en av de deltagarna på World Economic Forum i Davos tidigare i år i januari. Nej, jag tror att han är sur för att han inte platsade där. Så kan det också vara. Inte vet jag. Det får man ta reda på i så fall. Men jag säger att jag ska undersöka det, för att det här är så pass hårresande det han säger, va? Och att han, om han inte, det är ungefär som Batra inte frivilligt avgår. Han måste ju, om han inte inser att det han säger här är ett riktigt, vad ska man säga, kallar det för klavertramp, va? Då är det som Batra, som Anna Kinberg, och inte den andra Batra, men det... De fattar inte själv att de har gjort sig omöjliga, att de har... Han måste ju vara köpt av globalisterna. Va? Ja, han måste vara köpt av globalisterna. Så är det såklart. Man går ju vidare och så säger han så här. Han säger att lantbrukarna, som han då föreställningsvis ska representera, lantbrukarna är motståndskraftiga mot detta. Och de kommer inte låta sig påverkas inför EU-valet. Med tanke på bland annat World Economic Forum spelar en aktiv roll att driva på det klimatalarmistiska agenda som slår mot böndernas ekonomi. Ja, men just det. World Economic Forums aktiva roll, det är sån här klimatalarmismen som slår mot alla, alltså det gör det omöjligt för att ekonomiskt bedriva lantbruk. Det fattar han ju tydligen. Men då säger han att mina medlemmar är motståndskraftiga mot det här. Jaha. Ja, det är så patetiskt, va? Det här verkar vara ett riktigt stolpskott, om man säger så. Palle Borgström, va? Lägg det på minnet, alltså. Han är fortfarande kvar, vad jag vet, som är ordförande med. Då var han ordförande i LRF. Ja, exakt, för den här ideella organisationen, va? Och... Ja, det är pinsamt, va? Men samtidigt är det avslöjande, va? Jag säger bara tack, Palle Borgström, för att du är så öppenhjärtlig och säger och avslöjar den dolda agendan som finns bakom. Och samtidigt säger att jag beklagar alla ni som är medlemmar i LRF, som har på något sätt via den så kallade representativa demokratin valt Palle Borgström som ordförande. Hur fan
Ni måste tänka så här, hur gick det till? Och vem var det som lyfte fram honom? Var det vi? Är det så efter den här artikeln också? Efter hans vände. Uttalande? Nej, men alltså uppmaningen till Sveriges lantbrukare, det borde ju vara att gå ur LRF. Mm. Alltså, de har ju avslöjat sig som att de är era motståndare. Ja. Bilda, som du har gjort en gång i tiden, bilda en egen fackförening. En egen organisation, yes. Ja. Med rätta takterna, va? Och skriv in i stadgarna vad syftet är. Det är att i huvudsak gå på medlemmarnas uppfattning och att gärna köra omröstningar bland medlemmarna vad de tycker och inte sätta sig på en så kallad von oben-attityd och säga så här, det här tycker våra medlemmar, som han påstår här, det är rent skitsnack. Det här är så kallade, vad brukar man kalla det för? Det härskar tekniker, om man säger, över sina egna medlemmar. Och det är vidrigt. Usch, vilken människa. Palle Borgström, far åt helvete, säger jag. Ja. Ja, men vi får hoppas att det här uppmärksammas ibland våra lantbrukare, som vi är så väldigt beroende av att de överlever och inte blir bortpolitiserade av idioter som anser att lantbrukarna är något elakt, liksom, att det är något ont. Ja, det är bland det bästa vi har, alltså lantbrukarna. Ja, det är de som förser oss med mat, va? Mm. Om importen av någon orsak upphör, det kan vara krig, det kan vara blockader och liknande. Vi har sett EU-experter på det också. Ja, har man det internt som man klarar sig inom landet, va? Då är det ett direkt villkor för överlevnad för varje enskild medborgare att få mat för dagen. De är oerhört viktiga, va? Och då säger jag så här till de bönder som är medlemmar i LRF. Att det är inget fel på att dumpa då, som man gjort ner i Europa då, typ 20 ton skit och dynga framför parlamentet, va? Men varför inte ta åtminstone ett last med koskit och släppa framför Palle Borgströms hem? Det är för att markera, om ni nu tycker som jag tycker, vilket jag inte är säker på. Den fredliga vägen, det är bara att skita i och vara med där och gå ur helt enkelt. Och jag menar, hans pengar, han har säkert en väldigt bra lön, den här Palle Borgström. Säkert. Och det bygger ju på att det finns medlemmar som betalar in avgifter. Och då är det första man gör, det är att gå ur. Va? Det är likadant för min del. Jag gick ur Svenska kyrkan eftersom det var möjligt att göra det. För jag kan inte stödja en organisation som bedriver en politisk agenda. Och det här är en politisk agenda från LRF, helt och hållet. Och det gynnar ju inte de som är fysiska lantbrukare, egenföretagare, hårt kämpande människor som behöver ha en sammanslutning. Men den kan ju inte vara på det här viset. Den kan ju inte vara emot. Nej, problemet är, som är även i mitt fall, som lokförare en gång i tiden var med och bildade en egen lokförarorganisation i protest mot de existerande då, ST och SF som det hette då, va? Alltså inom LO då, och TCO. Det är ju liksom att finns det inte från början, går man bara ur någonting, va, så har man inget nytt att gå in i, men det hade varit smart att bilda då, att starta ett projekt inom LRF, inom de medlemmar som är med i LRF idag, att starta ett nytt förbund, för att de här har ju visat att det här är ett så klantigt uttalande som man tror inte finns på kartan. Man undrar liksom så här, fattar han vad han själv säger, den här Palle Borgström? Det verkar vara ett riktigt stoppskott, va, som har riktigt skjutit sig själv i sank. Man måste bilda ett eget nytt förbund, för det här är kört. Det är inte bara Palle Borgström, utan det här genomsyrar ju såklart hela LRF. Det ska man ha klart för sig, det är inte bara han. Så att, vi kan gå in på fler problematiska förhållanden. Arla till exempel, som är en sammanslutning för mjölkbönderna. De bedriver någon form av fascism där de sätter priserna och man kan inte sälja till någon annan än dem. Samma sak. Ja, det är helt fruktansvärda diktatoriska fasoner, va? Så det här måste ju uppmärksammas. Och tack för Frihetsnytt för att ni tog upp det. Ja, det var bra. Ja.
All right, tusen tack Östen. Det är all tid jag har just idag på söndagen. Jag ska ge mig ner till båten i snöstormen här och se till att min laddare som jag satte igång igår inte kortslöts av allt som ramlar från himlen här. Jag ska måla lite grann mer i mitt kök eller min hall också. Sen blir det klart idag. Så imorgon så blir det, då är det klart. Tutti, alltid. Tutti, ja. Trevligt. Ja, du brukar ju dokumentera det. Så att, ja, inte alltid publikt, men till vissa utvalda. Alltså. Ja, jag tror inte att det är så många som är intresserade av att se mitt Nej, kök. Det är väl inte det. Det är väl likadant om jag skulle filma båten eller något liknande. Det är inte så intressant. All right. Men det här är intressant. Lantbrukarnas riksförbund har visat sig vara en ren fascistisk bedragarorganisation ledda utav någon globalist som kallar sig för Palle Borgström. Skäms säger jag också. Och sen säger jag till alla ni lantbrukare: jag älskar er, ni behövs, stå på er, bilda någonting nytt. LRF, va? De är körda så mycket annat. Just det. Det får bli slutordet. Tack för idag, Östen. Tack publiken, så hörs vi igen. Hej. Tack och hej.